Hej och välkomna till Noclip Spelars Hanskar och Franzok Normal och Heroic Guide. Hanskar och Franzok är en fighter, det krävs väldigt, väldigt mycket movement speed från ranged och healers, så var beredda på det när ni börjar fighten. Hela bossrummet består av 5 stora rullband och dessa har en stor påverkan på hur fighten utspelar sig, då 2 utav Hanskar och Franzok main attacker är helt beroende utav dessa. Fighten är också beroende av vilken av bossarna som är i bossrummet och vilken som är utanför. För att göra det lite lättare att förstå guiden i sin helhet så måste ni kolla på några olika procent på när saker händer. Vid 100% så är båda bossarna på rullbanden och rullbanden är stilla. Vid 85-70% så hoppar Hanskar ut ur bossrummet och rullbanden börjar snurra. Attacken Searing Plates är då igång. Vid 70%-55% så kommer Hanskar tillbaka och rullbanden stannar. Vid 55%-40% så hoppar Franzok ut ur bossrummet, rullbanden börjar då snurra och Stamping Presses sätts då igång. Vid 40%-25% så kommer Franzok tillbaka och rullbanden stannar. Vid 25-15% så hoppar Hanskar ut ur bossrummet, rullbanden börjar snurra och Searing Plates fortsätter igen. Vid 15-0% så kommer Hanskar tillbaka, rullbanden fortsätter att snurra och Stamping Presses är då igång. Searing Plates är stora glödande plattor som du inte får bli träffad utav. Det kommer att komma ut på 4 utav rullbanden och lämna 1 utav rullbanden fritt att röra sig på. Det kommer se ut att man kommer kunna stå mellan plattorna, men det kan man tyvärr inte, du tar skada även där. Stamping Press är en attack då du kommer ner pressar ifrån taket ner på rullbandet i olika mönster. Finns cirka 5-6 olika mönster du kan komma i. Blir du träffad av något av dessa kommer du ta väldigt, väldigt mycket damage och till och med ibland bli one-shotad beroende på vilken svårighetsgrad du kör på. När båda av dessa attacker sätts igång så kommer rullbanden börja röra på sig och du måste därmed tänka lite extra på hur du rör dig, men utnyttjar du att du kan stå faktiskt emellan rullbanden under tiden de snurrar, för då kan du stå helt stilla utan att du rör på dig. När Hanskar är aktiv kommer han göra en attack som heter Body Slam. Body Slam är en attack då han hoppar upp i luften och landar på en av personerna i raiden. Den personen som blir targetad får en stor röd pil på sig och det gäller att ingen står inom 12 yards ifrån den personen när Hanskar kommer ner. Om man blir träffad av Hanskar så får man en debuff som heter Shattered Vertebr-någonting. Den debuffen gör så att man tar mer skada utav Aftershock, så en AOE som görs utöver hela rummet när Hanskar landar. Lägg märke dock till att den som får en pil och blir targetad får inte Shattered Vertebr när Hanskar landar på den personen. Så det är vissa som kör en taktik att alla sprider ut sig så att man är 12 yards ifrån varandra hela tiden. Och det finns vissa som gör att man stackar upp raiden i 2 olika grupper och den som får pilen på sig går bara ut ur gruppen. Men testa själva vilken taktik ni tycker är bäst. När Franzok är aktiv så gör en Disrupting Roar som interruptar alla i raiden om personerna kastar in någonting just då. Vid 100% har Disrupting Roaring kasten på 3 sekunder och på 0% har den 1,5 sekunder, så den är alltså beroende på hur mycket liv Franzok har. Sista attacken vi kommer gå igenom i den här guiden är Crippling Suplex. Denna attacken var ett rent helvete om man har för få healers med damage reduction cooldowns. När Crippling Suplex görs så plockar den boss som just då är aktiv på rullbanden upp båda tanksen i luften, slår ihop dem och tanksen tar då fruktansvärt mycket skada. Här är meningen att tanks och healers ska använda deras cooldowns för att minska skadan, men innan patch 60.1 så kommer tanks inte kunna använda sina cooldowns under tiden de är upplockade, och därför är det med att healers ska ha sina cooldowns redo. Det var allt för den här guiden och jag önskar er lycka till med Hans och Frans, eller Hans och Greta som vi brukar kalla dem. Så kolla gärna in min YouTube-kanal Noclip Spelar för fler WoW-guider och Mount-guider och så vidare. Så ses vi i en kommande WoW-video.